Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Ja, naturligtvis är vi nöjda med 3 poäng med oss hem från Örebro. Kanske inte den chansrikaste matchen, men det är ju samtidigt ett krig för de här poängen. Och jag tycker vi kommer ut och vi pratar om att ha ägandeskap av alla aktioner ute på isen. Och det tycker jag vi gör på ett jättebra sätt idag under 60 minuter. Viktigt att vi kan döda den här 5 minuterna i första. Det ger oss ytterligare lite energi. Och sen kör vi hela vägen in i kaklet. Jättekul också för Axel Smeds att få göra sitt första mål i SHL. Och att det är det som utomblir ett game winning goal. Extra kul. Ja, men givetvis är jag inte nöjd med våran prestationer. Jag tycker inte alls vi kan följa upp förra veckans spel. Jag tycker på något sätt att Rögle börjar matchen bäst. Sen tycker jag vi bryter tillbaka dem. Vi har en bra period innan den här 5 minuters utvisningen. Därifrån sen tycker jag att vi inte riktigt kan ta oss in i matchen igen. Att vi blir lite paralyserade när vi inte får till något powerplay att tala om. Utan vi har inte något självförtroende i powerplay. Det kan man konstatera. Vi tycker vi blir... Gå ner i tempo, ta ner pucken. Egen zon kommer inte med någon fart genom mittzon i powerplay och bygger något spel, utan vi blir jäkligt passiva helt enkelt. Sen är ju det här en match som inte är helt olik den vi spelar mot Timrå. Att vi fastnar tycker jag lite i anfallszon. Vi kan inte ta oss loss från deras överbelastning, utan de gånger vi vinner duellerna tycker det tar alldeles för lång tid att... Antingen hitta upp till back eller hitta instick eller liksom spela stort. Därifrån tycker jag att de får liksom fast oss för enkelt och att vi inte hotar dem tillräckligt mycket. Så att vi behöver göra saker mycket bättre för att vinna en hockeymatch tycker jag rent generellt. Sen är det en, kanske statistiskt en jämn match och så, men jag vill att vi ska se ut på ett annat sätt när vi spelar matcher.